Det här är lokalnyheterna i Västmanlands Television onsdag den 2 maj. Slussbygge kan bli dyrt för Västmanlands kommuner och lugn valborgshelg i Västra Mälardalen. En ombyggd sluss i Stockholm skulle innebära mindre översvämningsrisk för de kommuner som ligger i anslutning till Mälaren. Och därför så bör också de kommunerna vara med och finansiera projektet. Ja, det säger landshövdingen i Västmanland Ingmar Skogö som har utrett frågan på uppdrag av regeringen. Men kommunerna i Västmanland, de är inte lika förtjusta i förslaget. Vi tycker att vi är med och betalar så väldigt mycket av det som staten egentligen ska stå för. Vi har varit med och betala Mälarbanan, vi är med och betala Citytunneln i Stockholm, vi ska vara med och betala utbyggnaden av slussen i Södertälje och farleden. Och alla de här är ju statens ansvar. Och det är ju väldigt många miljoner som alltså våra skattebetalare får skicka iväg någon annanstans. Ombyggnationen av slussen beräknas kosta uppemot 900 miljoner kronor. Bakgrunden är att den är gammal och sliten och behöver rustas upp. Och i samma veva vill man öka kapaciteten att släppa ut mer vatten genom slussenprojektet för att minska risken för översvämning i Mälaren. Och enligt Ingmar Skogö som på regeringens uppdrag har utrett frågan om vem som ska vara med och finansiera projektet så bör både Trafikverket och kommunerna runt Mälaren vara med och betala. Själva resonemanget är ju att de som har mest nytta av att man gör en ny reglering av Mälaren är de som ska vara med och betala. Och då har vi ju räknat ut hur nyttorna ser ut och då blir det en fördelning där de som nyttjar Mälaren som vattentäkt får stå för en stor del. Men sen är det också en fråga om bebyggelsen runt Mälaren som ska bidra. Och då är det ju kommunerna. Och sen den tredje parten är då Trafikverket som är ansvarig för vägar och järnvägar runt Mälaren. Det är de största nyttotagarna och då så tycker vi det är rimligt att de också är med och finansierar det här. Men flera av kommunerna kring Mälaren har ställt sig kritiska till förslaget och menar att Stockholms stad och staten bör stå för kostnaden. Och vi tycker att vi behöver ha de pengar vi får in i skatt och annat i Köpings kommun. De behöver vi ha till att klara de verksamheter som behövs för att våra invånare ska ha ett bra liv i Köping. Mm. Vad kommer hända nu då om det här är förslaget som kommer från regeringen och ni kommunerna sätter emot det? Hur kommer det gå? Jag vet faktiskt inte. Det kan bli ganska spännande för efter vad jag hör så har jag hittills inte träffat någon kommun i närheten här som tycker att det är ett bra förslag att vi ska vara med och betala. Så att jag vet inte om regeringen och riksdagen har möjlighet att tvinga oss. Det blir spännande fortsättning på det här. Ja, det är ju väldigt tråkigt om det skulle bli så för att alla är överens om att det behövs en reglering av Mälaren. Alla är överens om att nyttan med den är väldigt mycket större än kostnaderna. Så att jag tror och hoppas att det ganska snart kommer att bli en samsyn kring hur man ska finansiera det här och att det också kommer till stånd. Idag så inför landstinget i Västmanland som första landsting i Sverige en ny kanal för medborgarförslag. Det handlar om en digital tjänst på internet där medborgarna ska kunna höra av sig till den politiska ledningen för att lämna förslag eller ställa frågor om allt som rör hälso- och sjukvård, kollektivtrafik och kultur. Från landstinget hoppas man att västmanlänningarna nu ska ta chansen att påverka. Förslag som får mer än 100 namnunderskrifter ska till exempel upp som ärenden i demokratiberedningen. Det blev en lugn valborgshelg i Västra Mälardalen. Polisen gjorde totalt 4 stycken omhändertaganden för fylleri. Men det riktade arbetet mot ungdomar och alkohol kommer att fortsätta. Och näst på tur i fokus så står Köpingscruisingen redan nu i helgen. Ja, det har gått bra. Man kan ju tro att Valborg är det då allting händer. Men här i vårt område så är det faktiskt inte den typ av högtid som det är i andra delar av landet och i länet. Det har varit en viss alkoholkonsumtion bland ungdomar. Men absolut inte den grad man kan förvänta sig från andra delar av landet. Nu till helgen så är det dags för cruisingen. Vad tänker man där i arbetet mot alkohol och unga? Ja, vi jobbar mycket när vi är ute att identifiera de som är minderåriga och dricker alkohol. Och därifrån tar vi då
ärendet vidare. Finns det någonting att bygga på så det upprättas i anmälan mot brott mot alkohollagen gällande langningen och följs upp med förhör och så vidare. Mm. Och man har också kunnat läsa att ni har börjat med hembesök hos langare. Ja, det är inte så att vi har börjat. Vi har jobbat en längre tid att vi finns ju där ungdomarna finns till att börja med. Så är det ungdomsfester så dyker vi upp på ungdomsfester och så vidare. Och givetvis så är det så att vi även har kontakt med de personer som langar. Hjälper det att ni har det? Jag kan säga så här att mycket handlar om att störa ut. Att få de här personerna lagförda är ett ganska gediget arbete som krävs. Men att vi finns där och jobbar med att störa, det åtminstone under en kortare period så får det effekt. Mm. Är just cruisingen en större alkoholhelg? Ja, jämför med Valborg som är infaller på samma vecka så är ju cruisingen mer i fokus för våran del tycker jag än vad Valborg är. Ikväll så spelar team Mälarenergi den första SM-finalen i bordtennis borta mot Spårvägen. Final nummer 2 går av stapeln hemma i Köping Arena nu på fredag. Vi kommer också att sända den direkt här i Västmanlands Television om du inte har möjlighet att komma och heja på tjejerna på plats. Matchen startar 18.30 på fredag och vi börjar sändningen strax innan det. Och det som gäller är bäst av 3 så en sista avgörande final kan komma att spelas på lördag, också den i Köping. Och så till ett sportresultat. Köping FF mötte Örebro Syrianska på bortaplan igår, en match som slutade med förlust. Örebro-laget sköt in 4 mål mot Köpings enda mål. Och idag så är det sista chansen att deklarera för den som möjligtvis hade missat det. Totalt så har 4,4 miljoner personer i år gjort sina deklarationer på nätet. Och har du glömt att lämna in din deklaration så har du fram till midnatt på dig. Våren, eller nästan sommaren, ja, den kom ju med riktigt besked igår den 1 maj. Och vädret det har fortsatt lika fint idag. Vi tänkte lämna er med lite härlig sommarkänsla och så önskar vi en riktigt trevlig kväll. Du ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart. På sommaren och gör lite somrigt, då kommer blommorna snart. Jag gör så att blommorna blommar, jag gör hela kohagen grön. Och nu så har sommaren kommit, för jag har just tagit bort snön.